bara lite grann. Jag provade de nya dagen. Men nej. Sen Jerry har lagt ut lite blommor. Till Agge. Ja. Ja, den är, jag är, i och med att jag heter Torkelbron precis nu, nu rullar vi iväg. Så, men, ja det är väl det, så är det med livet. ja, annars är det rätt så bra tycker jag. Man känner sig pigg och nyter. Hur dags var det du? Slutade 4? Halv 4? Och då skulle du till Linge? Åker du hem direkt då? Ja, ja. Nej, bara så jag vet. Så jag kan skicka ut hembeträden. Det var jag rolig. Nej. Jag ska köra in honom med. Så det blir väl att vi gör det här nu. När jag ska bara ta posten och sen ska vi upp och hämta grejen. Så blir det bra sen. Okej. Okay. Säg. Ja, det gör vi. Puss, puss. Puss, puss. Hej, hej. Just det, det här var Jalla dansa med Sava. Från Melodifestivalen, ska vi då säga att vi har en mini. Ja, det hade vi det. Yes. En bra låt. Tack så mycket. Vibe, det var inte så bra ljud. Men du tror att den här låten var vibe. Nej, det är inte alltid att det fungerar så väl kanske. Det är minst inte det viktiga för mig. Det är viktigt att vi kan fortsätta diskutera just det för det vi har gjort nu. Det var där borta vi var. Det är de vita bollarna. Precis. Det är fan vad det är. Ängeln och det är. Samhällsdebatten. Finns det filmar. Oroar dig över det som händer i Sverige? Ja, definitivt. Klyftorna i samhället ökar. Klasskillnaderna finns där. Jag märker också att vi pratar över huvudet på folk. Vi ger inte tolkningsföreträde till människor. Jag skulle kanske en ungdomsarbetslöshet på 24,7%. Jag måste väl ta bort ljudet visserligen, eller kan vi lägga till musiken. Både i förorten där vi ser nedrustningar. Jag vet inte om den här radioprogrammet är så roligt att lyssna. Och det gäller ute i glesbygden faktiskt, det måste säga samma nedrustning. Strukturell rasism och diskriminering som ökar. Man ser att vi avhumaniserar många människor idag. Vi ser populistiska rörelser som blir mer och mer aktiva. Och det är liksom en summa av att man under år har bara sålt ut vår välfärd helt och hållet. Och därför måste vi stå upp för våra gemensamma ägodelar, vilket välfärden är. Och det gäller så mycket mer än bara välfärdsfrågor. Så jag är bekymrad. Jag tror att vi behöver mer sociala rörelser. Jag tänker på för 100 år sedan så var det också klyftor i samhället, och det då studieförbunden kom till. Det då arbetarrörelsen byggde upp sin verksamhet. Detsamma gäller liksom alla folkrörelser som Folkets Hus och Parker, Nykterhetsförbundet, kvinnorättsrörelserna.